Jag håller på att koka en vitlökssoppa och har därför hackat en väldig massa vitlök. Så nu luktar mina händer vitlök och då ska jag visa hur man tar bort den doften. Man tar helt enkelt vanlig tvål. Gnuggar in sina händer med den. Sen gnuggar man händerna mot någonting rostfritt. Det kan vara diskbänken, diskhon eller någonting som är rostfritt bara. Det här funkar inte bara med vitlök utan också med fisk och skaldjur. Sådär. Nu luktar de bara tvål. Det är ju faktiskt lite härligare just när det handlar om fingrarna.